Lotta Engberg smygfilmad på jobbet - minus beteendet bakom kulisserna. Lotta Engberg fångas på bild när hon gör det oväntade. Lotta Engberg är både programledare och artist. Därför var hon ett självklart val när TV4 ville ta upp kampen med SVT och starta sitt eget allsångsprogram på Liseberg i Göteborg. I 20 somrar stod Lotta och sjöng odödliga klassiker som Jag hade en gång en båt, Fyra bygg och en Coca-Cola och Oa hela natten, samtidigt som hon med van hand intervjuade artister, komiker och andra profiler. Men den tiden är ett minne blott. Lotta Engberg har tackat för sig, lämnat allsångsscenen på Liseberg och istället lagt fullt fokus på sitt älskade Bingolotto. Lotta Engbergs bingo på midsommar. Det spelglada programmet ligger Lotta varmt om hjärtat. Hon har heller inga problem att jobba på högtider som julafton, nyårsafton och midsommar, för hon vet att folket vill spela och att hon som erfaren spelledare är väldigt uppskattad. Därför har hon självklart sett till att vara den som rattar årets midsommarbingo. På midsommarafton kommer hon stå i rutan, precis som så många gånger förut, och vara ett välkomnande sällskap när andra smälter mat i form av sill, potatis och knäckegröd barbulpaj. Med sig har hon Daniel Norberg, Lasse Kroner och Elisabeth Andreasen. Tillsammans med trion kommer Lotta bjuda på allsång, något som hon verkligen lärt sig bemästra efter alla är på Liseberg. Lottas beteende bakom kulisserna. När man ska bjuda på allsång i Bingolotto måste man vara på tårna. Detta är självklart rutinerade Lotta fullt medveten om och tillsammans med övriga gänget har hon sett till att öva sin röst inför den stora direktsändningen. Daniel Norberg har smygfilmat Lotta när de tillsammans sitter och sjunger allsång. De verkar vara oerhört samspelta, vilket bådar gott inför det som komma skall. Midsommarbingo med allsång. Kan inte bli bättre, skriver Daniel Norberg till klippet som han publicerat på Instagram.